Okej, vi ska titta på en fråga som handlar om procent. I Italien bor det 60,6 miljoner invånare, varav cirka 2,9 miljoner i Rom. Hur många procent av Italiens befolkning bor i Rom? Avrundat till tiondels procent. Så vi kör direkt med lösningen till denna frågan. Vi har redan det hela och sen vi också har delen. Så vi ska dividera delen med det hela för att få fram andelen. Så det var 2,9 som bor i Rom. Och sen var det 60,6, alltså miljoner, 2,9 miljoner som bor i Rom. Och sen 60,6 miljoner som bor i hela Italien. Så andelen, eller hur många procent det är, blir 0,0479. Och eftersom vi ska ta procent och inte decimal, och så vi ska också ta hänsyn till att vi måste avrunda till tiondels procent. Det betyder att när vi ändrar denna till procent från decimalform, vi måste stanna vid tionde procent. Och det kommer kräva att vi också avrundar i denna fråga. Så multiplicera med 100 blir det 4,8% till tiondels procent. Så procent av Italiens befolkning som bor i Rom är 4,8% om eller när vi avrundar till tiondels procent. Vi går till nästa fråga. I Italien bor det 50,4 miljoner fler människor än i Sverige. Hur många procent fler människor bor i Italien än i Sverige? Avrundat till tiotal procent. Så här tänkte jag att först vi tar reda på hur många människor som bor i Sverige. Okej? Så antalet invånare i Sverige. Okej? Det kommer bli då 60,6 miljoner. Subtrahera 50,4 miljoner. Så det blir då 10,2 miljoner. Så enligt information som finns i frågan, eftersom det bor 50,4 miljoner fler människor i Sverige, alltså det betyder att vi måste subtrahera 50,4 från 60,6. Så det betyder att det är 10,2 miljoner som bor i Sverige. Hur många procent fler människor bor i Italien? Så här har vi måste dividera förändring, eller låt oss kalla det för differens, eller skillnaden. Så vi kommer att ta reda på vad skillnaden är mellan Sverige och Italien. Vi kommer att dela med invånare i Sverige. Så här blir formeln som vi ska utgå från. Eftersom vi ska jämföra, alltså vi ska titta på hur många fler människor som bor i Italien än i Sverige. Det är därför vi behöver det här antalet invånare i Sverige. Och skillnaden har vi redan. Det står här att det bor 50,4 fler. Så där har vi skillnaden som vi letar efter. Det finns redan. Det händelse vi har gjort hittills med B-uppgiften är att vi har tagit reda på hur många som bor i Sverige. Okej? Då har vi antalet funnit. Så skillnaden var 50,4 miljoner. 50,4 miljoner. Och invånare i Sverige är 10,2.
Så vi kommer få denne i decimal som vi omvandler til prosent. Så 50,4. Vi skal dividere med 10,2. Den leder oss til 4,94. 4,94. Her er et decimaltal som betyr 494%. Men eftersom det står i frågan att vi ska avrunda till 10%, då kan vi inte lämna svaret som 494%. Så svaret kommer vara då 490%. 490%, 490%. Eftersom vi ska svara med 10%. Så den här frågan, det handlar om att kunna beräkna andelen när man bedelar det hela och sen får man andelen i procent. Och det också handlar om procentuell förändring. Det kan också ingå i jämför med procent. Jämför med procent. Och nu är det så att vi jämför invånare i Sverige med invånare i Italien. Okej? Okay? Jämför med procent. Eller också jag rekommenderar procentuell förändring. Så kolla under avsnitt procentuell förändring jämför med procent för att kunna hitta liknande frågor och lösa många uppgifter du behöver lösa för att visa säkerhet i detta område. Lycka till med matematik. Hej då!